Medborgerlig Samling går nu ut med sin kandidatlista till EU-valet och uppger i ett pressmeddelande att de tänker utmana Moderaterna när de tar sikte på Europaparlamentet i sommar. Och vi har med oss Pia Rundqvist som är det namn som toppar kandidatlistan för en kommentar. Välkommen Pia Rundqvist. Tackar, tackar. Ja, hur kommer det sig att Medborgerlig Samling riktar in sig på att plocka väljare från just Moderaterna i EU-valet? Ja, det är ju så att det är så det börjar egentligen med Medborgerlig Samling också. Vi saknar en frihetlig röst och där jag anser att Moderaterna har tappat bort sig totalt när det kommer till borgerliga frihetliga frågor. Och när det gäller EU-politiken så symboliserar det här väldigt mycket det som hände 2021 när Moderaterna klubbade igenom coronafonden för 150 miljarder kronor. Detta utan diskussion eller på något sätt en motivering till varför vi ska skuldsätta nästa generation fram till 2058. Och det var ju det som hände då, 2021. Vad hände i år, 2023? Jo, då så är det chattkontroll där EU vill ner i våra telefoner. Som ett frihetligt parti kan man ju tycka att något som Moderaterna skulle avvisa det här på studs. Men först sa de ja, stod bakom det här. Och nu har de fortfarande inte tagit ställning i en så avgörande fråga när det gäller personlig integritet. Så att det är många moderatväljare där ute som inte känner igen sig i sitt parti helt enkelt. Och vi vill förmedla dem en trygghet att det finns ett borgerligt frihetligt parti som hör dem, som finns och går att rösta på i Europaparlamentet 2024. Och varför tror du EU har gått från att vara en, vad ska vi säga, garant för frihandel och fred till att mer och mer röra sig mot att utgöra ett maktmonopol? Ja, tänk om man visste svaret på den frågan. För det var ju så att när Storbritannien hade en folkomröstning så röstade de ju för Brexit. Och då hade man ju kunnat tro, det var ju 2016, då hade man ju kunnat tro att det skulle vara en tydlig signal till EU. Att vänta här nu lite. Varför kommer det sig att ett medlemsland lämnar unionen? Vi kanske ska liksom utvärdera, vara lite självkritiska, ta ett steg tillbaka. Men istället så har ju EU gått ännu vidare mot maktkoncentration, mer federativa lagar, mer tryck på medlemsländerna. Det här tycker Medborgerlig Samling är helt fel väg att gå. Vi röstade på EG, Europeiska gemenskaperna som de hette på den tiden, som handlade om frihandel, bevara freden. Nu så handlar det mer om EU ska bestämma mer, det ska komma uppifrån och ner. Och det är den ena stolligheten efter den andra. De ska inte bara ner i våra plånböcker. De ska ner i våra mobiler. De ska ner till och med i avloppen. Ska vi behöva renovera för våra egna pengar för att tillfredsställa EUs regelverk. Och det här är inte frihetligt och det är helt fel väg att gå. Är man EU-vän, Europa-vän, fred och frihet, då behöver EU ta ett steg tillbaka. Och det är därför jag engagerar mig. Jag orkar inte, kan inte, vill inte sitta vid sidan om och se på när det här händer. Jag vill engagera mig, se till att den här federativa inriktningen får ett slut. Stopp här och nu. Vi måste bli en stark europeisk gemenskap i en orolig värld och då kan vi inte tvinga andra EU-länder på regelverk som kommer göra att EU splittras. Och vad säger du till dem som trots allt tycker att det känns tryggare att lägga sin röst på ett större och mer etablerat parti i EU-valet än Medborgerlig Samling? Ja, då frågar jag mig, vad är det för trygghet? Vet de vad de får för sin röst idag? Jag tror att det är väldigt viktigt nu att man tänker efter. Vad vill vi med EU? Vill vi ha mer regelverk? Vill vi ge över mer makt till EU? Är det så att man är en frihetlig själ med en borgerlig, stabil grund i att EU bara ska handla om gränsöverskridande frågor? Det vill säga säkerhet, frihet, frihandel. Det ska vara bara sånt som har med gränsöverskridande frågor att göra.
Ja, då finns det idag bara ett parti. Ett frihet, ett borgerligt parti som är EU-kritiskt, och det är Medborgerlig Samling. Så vill man ha mer av det gamla, vill man ha mer federativ politik, ja då röstar man ju på Moderater och KD som sitter i sådana europeiska partigrupper som driver de frågorna. Eller så röstar man på Medborgerlig Samling som kommer vara där som en blåslampa på ledarmöter, partigrupper och beslut och ställa till svars och säga nej till sånt som inte EU ska lägga sig i. Nationella beslut ska tas av nationella parlament, inte EU. Och den rösten är bara Medborgerlig Samling som företräder. Tack Pia Rundqvist för att du svarade på mina frågor. Tack så mycket för att jag blev inbjuden. Tack. Och tack för att ni tittar på Riks.